Hejsan, Reed här. Jag skulle vilja passa på att tacka dig, inte bara för allt du har gjort för mig och min innebandy, utan för allt du har gjort för innebandy i Luleå. Men det är inte bara jag som skulle vilja tacka dig för dina 17 år som ledare. Stort tack Eva för allt du gör, inte bara för oss i IBK utan för hela innebandy i Sverige. Tack Eva. Tack så mycket Eva för allt du gör för oss. Du, utan dig vore vi ingenting. Jag vill tacka dig Eva för allt du gör för vårt lag och bidrar med mycket energi och det är kul att ha dig som tränare. Tack för alltså, alla år med dig nu här. Och... Tack så mycket Eva för allt du gör. Tack! Tack för det härliga samarbetet. Du är bäst Eva. Stort, stort tack för allt du har gjort för oss spelare och för klubben genom åren. Tack ska du ha Eva. Ja, tack Eva för att du orkar stå ut med oss säsong efter säsong. Ja, du gör ett riktigt bra jobb. Tack så jättemycket Eva. Tack så mycket. Hallå Eva, jag vill bara säga tack så mycket för allt du har gjort för mig personligen, men även IBK Luleå som förening. Jag är övertygad om att vårt lag inte hade varit där det är idag utan dig och din personlighet och allt du har gjort för oss. Tack så jättemycket. Tack Eva, du gör ett grymt bra jobb. Tack Eva, du har alltid varit min favorit i IBK. Tack Eva. Tack för allt du gör Eva. Vi vet alla att IBK skulle gå under om det inte vore för dig. Så tack. Tack för allt du gör för det här, för klubben, för laget, för alla som är i. Ja. Tack Eva, du är bäst. Tack Eva. Tack så mycket. Hej Eva, din gamla favoritspelare här. Jag vill bara säga tack för allting som du ställde upp på de år jag spelade i IBK Luleå. Tack Eva för allt du gör. Tack Eva för allt slit genom decennierna. Tack så mycket. Hejsan Eva, din favorit i Göteborg är här. Jag vill också passa på att tacka dig så hemskt mycket för all tid, kraft och energi du lägger ner på oss. Jag tycker det är helt fantastiskt att du har nästan högre träningsnärvaro än många killar i laget. Och det tyder verkligen på hur mycket du brinner för oss och hur mycket du älskar innebandyn. Du kommer alltid ner och sprider glädje och omsorg, bryr dig om alla. Och det tyder verkligen på ditt hjärta och guld du har. Så tack så hemskt mycket och hoppas att du kan stå ut med oss några år till. För utan dig, inget IBK Luleå. Och just det, så har du fyllt år Eva, det har inte vi glömt bort. Så från mig och hela laget, ett jättestort... Grattis! Grattis! I got news for you, the sun is shining and so...